kontorsteknisk utställning. Åtvidabergs har tydligen strävat efter att ordna olika avdelningar och detaljer så att det kan tjäna som åskådningsmaterial och prov för dess kunder och andra intresserade på de möjligheter som idag står till buds vid inredning av ett rationellt kontor. I direktionens lilla intima mottagningshall, till vilken man kommer med hiss direkt från bottenvåningens utställning, kan man se exempel på boaserade väggar i alm och mahogny. I bolagets styrelserum, som dessutom är disponent i Elof Erikssons rum, är väggarna klädda med valnötspanel. Samtliga möbler i detta rum har ritats av professor Carl Malmsten, och bland dem hittar man det här typiska Malmstenskåpet med sin rika intarsia, som med fyndig ornamentik berättar om den gamla bebyggelsen i Åtvidaberg. Väggarna i direktör Rolf Denkers rum är panelade i Honduras-mahogny och harmonierar väl med de vackra möblerna som är ritade av Åtvidabergs chefsarkitekt Einar Dahl. Alla kontorsavdelningar står också på toppen av modernitet. Mycken omsorg har nedlagts på att eliminera störande buller. Här finns exempelvis ett nytt slags ljudisolerande mellanväggar av glas. Till finesserna hör också denna dagsljusarmatur som konsekvent införs i samtliga kontorsrum. Och i fråga om signalsystem finns mycket att se. In- och utmarkering, ledig- och upptagenmarkering, personsökaranläggning och så vidare. Sex trappor upp ligger den stora kontorsmaskinsverkstaden där arbetsbänkarna ser ut som lyxiga skrivbord. Nere i bottenvåningen, i utställningslokalen, stöter vi på Dahlskogs stora figurfris i intarsia som skildrar remarkabla händelser i kontorsteknikens historia. Ett märkligt konstverk som för övrigt visst inte är en isolerad företeelse. Flera kända målare och skulptörer har bidragit till Åtvidabergshusets utsmyckning. I det snäckformade trapphusets golv finns en mosaik av ett lustigt 1500-talsskepp av Einar Forset. Och i det genom alla våningarna gående fönstren av glasbetong berättar Forset i sandblästade bilder om tomtens förhistoria. Från den tid då Packborgsvikens grumliga vatten skvalpade över den. Med Sveriges snabbaste kontaktörslösa hissar åker vi upp till toppen av trappan där Thor Hörlins målning Al Secco skildrar Hermes nedstigande till jorden från ett arkadiskt landskap i vilket till och med brandluckorna inkomponeras. På den granitklädda fasaden har professor Tengbom slutligen berett plats för en mäktig figurrelief kallad De fyra elementen av skulptören Ivar Jonsson. Som sagt, Stockholm har fått en ny linje i sin markanta profil.